Hallå där! Välkomna till en uppdatering av S&P 500 då, och det handlar ju då om uppdatering efter veckan som slutar med fredagen den 11 november här då. Och ja, vi kan ju inte säga annat än att det var rejäla svängningar vi har fått vara med om en tid här nu redan då 1 november här uppe. När MA100 testades första gången, räntehöjning och den turbulens som skedde därefter. Men problemen var ju över, alltså de här stora problemen med valutarörelserna och statsobligationerna då, som skapade den här turbulensen då i slutet av sommaren och in mot kvartalsskiftet här. Och det är ju ofta till kvartalsskiftet vi får den här typen av rörelse, oavsett om det är positiva rörelser eller negativa rörelser i det här fallet. Vi hade lite av samma sak vid halvårsskiftet här också, så att det är ju cykliskt sett väldigt vanligt att vi får stora rörelser i samband med det. Och nästa gång, ja, ska bli riktigt spännande att se här kring årsskiftet här också, för det är ju nästa attack vi får vara beredd på, eller turbulens som vi vill kalla det för det. Men just nu så är det ju ett antal veckor framåt i tiden, och det vi såg nu då i veckan här, det var ju den här kraftiga uppgången som vi fick mot reaktionen efter den tredje, och MA100 som vi anade förra veckan var ju just att det började plana ut där, och nu ser vi att han har fått en positiv lutning. Ytterligare positiva signaler i sammanhanget. Genombrottet kom på torsdagen och det var inflationssiffrorna då i USA som fick marknaden att gå nuts i det här sammanhanget. MA200 är ju nästa target så att säga. 4081 säger den att värdet är per i fredags då. Stängningen där. Mycket sannolikt att vi får en test av detta, denna kurva framöver. Kommer den att brytas? Ja, möjligheten finns ju alltid, utan vi får se upp och uppdatera det hela framöver. Men en rekyl ska vi ju ha också, eller hack i kurvan, eller hur vi nu vill uttrycka det. Men MA200 ligger som sagt då strax över 4080. Och i augusti så fick vi en klockren träff där det då höll emot på 4325. Men det här är historiskt sett så betraktar jag det här som ett normalt mönster, en normal rörelse. Och det är därför jag har lagt med de här glidande medeltalskurvorna, just för att jag sett det så ofta att de utgör då stöd eller motstånd. Och i det här fallet nu när vi är en fallande trend så är det motstånd här, där. Och lite av det såg vi ju, även om det kanske inte var så tydligt i nedgången, men framför allt nu här då i 1 november då. Och så genombrottet då, där kommer vi väl att få se att den här nivån, det tvekar vi den nivån. Sen får vi se vad klockan säger så att säga. För det är ju cyklerna, korta lika väl som långa, som då ska klicka in här under november månad. Och vi ska väl ha en reaktion på det här framöver också då. Stokastik som vi brukar titta på, dagsbasis, positivt, för då dagsgrafen eller stokastik vände upp på dagsbasis. Men det som är viktigare är ju den här rörelsen när vi då 21 oktober, står det där, fick den här positiva signalen, alltså den blå stokastikkurvan bröt sitt medelvärde som är den rosa-röda här då. Det här är positivt och det gör ju att jag räknar med att det här kommer att ticka på uppåt ytterligare en tid, och jag ska inte förvåna mig om vi får en topp. Första aktuella topp ska jag säga strax före jul eller möjligen mellan dagarna, men det ser vi ju när vi kommer så långt. Men det är en indikation i varje fall utifrån stokastikkurvan här då. På månadsbasis har vi inte fått skärningen här nu, så att detta är inte bekräftat på något sätt, utan de närmar sig värdena. Och här ute till vänster så ser vi ju att det är väldigt nära 22,2 och 23,9 har de här två kurvorna deras värde, så att den blå kurvan är ju något lägre. Men det här kan ju gå på en vecka eller två så har det brutit igenom, men jag vill alltid
vara försiktig med att ta ut någonting i förskott så att det ibland händer att det går upp och touchar varandra och så vänder det neråt. Så att det, men det betyder ju inte att vi ska vara livrädda på något sätt, utan det veckostokastik pratar sitt positiva språk och den här har inte bekräftat. Det är väl det enkla sättet att uttrycka det hela på. Och ja, det är väl vad man kan säga i nuläget här, och ni har väl alla noterat här nu hur klimatet, börsklimatet har blivit mer positivt och nästan så att det känns som att det är överdrivet positivt här, men det är ju inflationen som man reagerade starkt på i USA. Alltså den mindre uppgången vad man hade räknat med, men inflationen kommer ju fortsätta. Troligtvis hela 2023 och troligtvis en bit in i 2024 också. Men det handlar ju inte om att det ska bli högre värden hela tiden, utan att det blir hög inflation under tiden. Sverige, västvärlden, USA, att vi ligger lika. Sen är det bara frågan om hur man räknar för det. Man har ju olika sätt att beräkna det i varje land, så att jämföra mellan länderna blir svårt, utan man får ju snarare använda sig av siffrorna och jämföra dem inom samma land. Det är väl det budskapet där. Gillar ni den här videon så får ni gärna klicka på just gilla-knappen, och ni som inte har hunnit prenumerera får gärna göra det också. Och så hörs vi igen på en vecka, och oljepriset har jag lovat jag ska återkomma till, men jag vill vänta några dagar för det sitter och det är någonting konstigt på gång i oljepriset i mitten av veckan här nu. Vad blir det då? 5, 16, det är väl onsdagen, ja. Tisdag, onsdag, torsdag där, så att jag vill vänta ut den rörelsen först då. Så med det så tackar jag för den här gången, och vi tackar för visat intresse. Hej då!